Hej och välkommen tillbaka. Det här är Nick Agriam. Jag ska gå igenom små tal i grundpotensform. Okej, kom du ihåg när jag sa att alla stora tal har positiv exponent? Okej. Så om vi skulle börja med 10 upphöjt till 100 då. Då har vi 10. Vi kan börja med 1000. 10 upphöjt till 3. Om vi har 100 så har vi 10 upphöjt till 2. Och sen jag har sagt innan. 10 har ju 10 upphöjt till 1 egentligen. Men vad hände om det var 1? Egentligen det är 10 upphöjt till 0. Okay? Så det är den som är jätteviktigt att du lär dig. Att alla tal upphöjt till 0 är 1. Okay? Jätteviktigt att du lär dig den. Okej, och sen när vi har i småtal, till exempel 0,1. Det här är egentligen en tiondel. Det betyder att det är mindre än 1. Det här har vi redan. Då har vi exakt samma. Vi går tillbaka till de här nu. Vi tar 10 upphöjt till 1 nu. Men det kan vi inte ha positiv. Denna gången är det negativ. Så alla små tal alla små tal har exponent negativ. Så 0,01 är ju 10 upphöjt till negativ 2. Okej? Varför det? Därför att vi flyttar samma sak som vi har gjort innan. Vi flyttar två gånger så vi har upphöjt till 2. Men det är litet tal så måste vi ha negativ exponent. Flytta en gång. Då har vi negativ exponent. Okej, okay? Så har vi 0,003. Så det betyder vi har 3 multiplicerat med 10 upphöjt till. Om vi ska flytta 1, 2, 3. Så vi har negativ 3. Så 0,00059. Så har vi 1, 2, 3, 4. Kom ihåg att vi får inte ha mer än 10, så det räcker i 5. Så vi har 5,9 multiplicerat 10 upphöjt till 1, 2, 3, 4. Negativ 4. Därför att det är ett litet tal. Det är ett litet tal, alla litet tal. Det är små tal, men att jag skriver vi i 10 upphöjt till negativ exponent. Okej? Okay? Så. Tänk bara på det sättet. Till exempel här igen, sista. 0, 0, 0, 0, 0, 36 till exempel. Så flyttar vi 1, 2, 3, 4, 5, 6. Så vi har 3,6. Multiplicerar med 10 upphöjt till negativ 6. Därför det är litet tal. Det stora tal, positiv exponent. Litet tal, negativ exponent. Okej, om du känner dig redo nu så går du till bättre nu. Sidan 74 till 76 och då tar du 4021 till 4030. Och vi ska titta på hur kan vi räkna med potenser senare. Okej, vi ses till nästa genomgång. Ha det så bra. Hej då.